Jag skrev det här för att jag tycker att det var en sån jävla skitbok. Vad tror du händer med vårt rykte när författarna recenserar sina egna böcker? Inser du vad du har gjort? Det är slut nu. God morgon allesammans. 164-82, 141-73, 192-13. Vilket land är du? Från Sverige. Varför vill du jobba här? Jag behöver pengarna. Du behöver bara ha ditt nummer, annars får du följa med ner till kontoret. Du vet att jag satt igång larmet. Vad har du för nummer? Skulle du kunna hjälpa mig med en sak? Jag behöver en svensk. En svensk? Ska du gå ut över mig bara för att du misslyckas? Nej, självklart inte, men... Vad du trivs på här? Det var visst fint. Jag känner jag måste fråga, för jag trodde vi hade en deal. Ska du få se hur vi drar hand i hand? Vandra kvinna, man, vi tar tillbaka vårt land. Jag vet vem det är. Vem är det då?